dagens första hit. Där blev det seger för Erik Fjellund. Fyra på 3 poäng på tiden 72,0. Sjuan, tvåan, nolla. Nu fick vi vara med om en härlig fight mellan jämtgubbarna Åke Fridell och Åke Gudmundsson. Och där Åke drog längsta tråd tar 2 poäng. Åke Gudmundsson och 1. Björnarna på ledningarna 4. Det andra heatet. Typer. Vit förare är alltså utesluten i och med att den gröna lampan har varit tänd. Vi är klart för start med 3 förare. Startpersonalen, gul förare måste starta på bana 3. Han får inte byta bana. Han ska starta på bana 3. I en omstart så här när man inte har påbörjat heatet, så får han alltså inte skifta bana enligt domaren, och därför ska han då starta på bana 3 som man hade valt. I det andra heatet
Där segrade Tommy Lindgren. Han tar 3 poäng på segratiden 74,1. 74,1. Jimmy Magnusson 2. Ove Österberg 1. Indianerna 4. Hittingarna 2. Totalt efter då kör race har Indianerna 6. Hittingarna 6. I det tredje hitet, där får vi göra en ändring. Vi stryker Janne Davidsson och ersätter honom med Thomas Engman. Thomas Engman i röd huva. Thomas Engman i röd, Roland Danne blå. För getingarna, Bob Nilsson i vit, Peter. Sponsor för det tredje hitet är Staka. Kommer då för indianerna, Kjell Hitten, röd, Christer, Gardell, blå.
Föreläsningarna Björn Gudmundsson vid Roger Nordlund i Gulhyllan. Jag har avgångarna 2 och 4. Det blev ju ett litet olyckligt för indianerna. När man var på väg mot en given femmeta så stannade Christer Gardets cykel i den sista kurvan. Och det var ju synd, inte minst för indianerna, utan naturligtvis mycket synd för Christer Gardets som åkte så fint och så övertygande. Man får hoppas att Christer kommer tillbaka. Segrare, det gjorde Kjell Nixon. Han tar 3 poäng på segrartiden, 74,2. 74,2. Björn Gudmundsson 2, Roger Nordlund 1. Indianerna 3, Getingarna 3. Totalt, Indianerna 12, Getingarna 12. Till femtiket gör vi 2 stycken ändringar. Vi stryker Janne Davidsson och där skriver vi in Thomas Engman. Thomas Engman i röd. Och i gul huva, vi stryker Julén. Vi sätter honom med Jimmy Magnusson. Jimmy Magnusson. Femtiket får vi då se för indianerna Thomas Engman i röd, Roland Danne blå. För getingarna Per Jonsson vit, Jimmy Magnusson i gul huva. Indianerna har banorna 1 och 3. Thomas Engman, röd, Roland Danne, blå, Per Jonsson, Jimmy Magnusson i gul huva.
femtiotet. När tidigare Per Jonsson, han tar tre poäng på sig till den 71,7. Sjuan enda, Thomas Sjuan. Roland Danne 2, Thomas Tegman 1. Jörgen är 3, Getingarna 3. Totalt, Jörgen är 15, Getingarna 15. Femtiotet. Där kommer för Javerna, kommer Lindgren i röd, Österberg 2. För Resingarna, Erik Stenlund i vitt, Jörgen Jonsson i ljus. Javerna har banorna 2 och 4. Vi har hjälpa ingen till för någon. Javerna, 2, 12, 3, 1, 1. Där segrar Erik Stenlund, han tar 3 poäng på segrartiden 72,2. 72,2. Tommy Lindgren 2, Österberg 1. Indianerna 3, Getingarna 3. Totalt, efter 6 körda hit så har Indianerna 18, Getingarna 18. Thank you.
Så har vi ställningen matchen Njudungarna-Hörnarna. Efter 9 hit så har Njudungarna 33, Hörnarna 21. Sjunde hitet, där kommer för Indianerna och Fridell i röd, Kjell Nilsen blå. För Getingarna, Tommy Nilsson, Peter, Njudungarna. Indianerna bana 1 och 3 och sponsor för där segrar Tommy Nilsson. Han tar 3 poäng på dagens hittills bästa tid, 71,5. 71,5. Åke Fridell 2, Kjell Nilsson 1. Indianerna 3, Getingarna 3. Totalt Indianerna 21, Getingarna 21. Stryker som tidigare Janne Davidsson och ersätter honom med Thomas Engman. Thomas Engman i röd huva. Vidare stryker vi Theo Gudmundsson och ersätter honom med Roger Söderberg. Roger Söderberg i gul huva. Åttonde hitet kommer då för Indianerna och Thomas Engman i röd, Roland Danne blå. För Getingarna Erik Fjellund, Stig, Roger Söderberg, Gula. Jag har bara 2 och 4. Sponsor för det åttonde hitet är Fylla.
Åttonde heatet, där segrade Erik Stenlund. Han tar 3 poäng på segrartiden 72,4. 72,4. Roland Danne 2, Thomas Engman 1. Indianerna 3, Getingarna 3. Totalt Indianerna 24, Getingarna 24. Nionde heatet, där kommer för Indianerna Tommy Lindgren i röd och Österberg blå. För Getingarna Tommy Nilsson vit, Peter Nali i gulhuva. Indianerna har banorna 1 och 3. Säkerheten på speedwaybanorna. Och vi tycker att det är ett väldigt fint sätt som den här anonyma givaren har tagit. Och om han finns här ibland oss ikväll så vill vi framföra en stort tack till honom. Det kom en spontan applåd ifrån åskådarna och det tycker jag är väldigt fint gjort. Ta det på, vi tar fram den nionde heatet. Vi har avverkat den andra omgången. Individuella poängen har vi där. Indianerna och Fridell 2, 3, 2, 1, 1, 2. Getingarna, Erik Stenlund 3, 2, 3, 0, 3, 0. Nionde heatet under 2-minutersregeln. Där står det nionde heatet under 2-minutersregeln.
Det nya riket, där segrade Tom Nilsson, han tar 3 poäng på segrarbilen 71,1. 7,1,1. Och det är 4 tiondelar snabbare än vad Tommy åkte i sitt tidigare segerhit. Ove Österberg 2. Indianerna 2. Getingarna 3. Totalt Indianerna 26. Getingarna 27. Jag tror kanske många undrar på varför inte Tommy Lindgren fick starta. Men de nya reglerna säger så att så fort någon förare drabbas av något fel eller att föraren inte kommer fram till start av någon anledning och hittills sätts under 2-minuters regeln, ja då innefattar det samtliga 4 förarna. Och i det här fallet så hade det gått cirka 1 minut och 45-50 sekunder när Tommy räcker upp en man och markerar de 10-15 sekunderna som återstod av 2 minuter, då han alltså inte fått byta maskin. Det är ett av utslutningen. Tionde riset, där noterar den kör som tidigare Julien och ersätter honom med Jimmy Magnusson. Jimmy Magnusson. Tio biten, och det var röd Kjell Riksen, blå. För getingarna, Per Jonsson, vit. Kim Magnusson, ljud. Jagarna har banorna 2 och 4. Jabber Jonsson, han är alltså nybliven. Han hade ju inte tur med sig i sitt första hit, han var framme. Men sedan så kom han ut och andra i plockade han hem en 3-poängare på ett övertygande sätt. Får se nu om den färska juniormästaren kan ta ytterligare en 3-poängare eller om någon av indianerna ska kunna rå på honom. Där segrade Per Jonsson, han tar 3 poäng och segrade tiden 71,0. 7,1,0. Den är bästa tid. Åke Fridell 2, Jim Magnusson 1. Indianerna 2, Getingarna 4. Totalt Indianerna 28, Getingarna 31. Vi tar nu en liten kort paus för att förarna ska hinna se över sina maskiner och även sig själva. Så därför så publik 623. Och det är ju
godkänd fjällström med tanke på dåliga väder som vi hade på eftermiddagen. Så tar vi samtliga funktionärer till sina platser. Samtliga funktionärer till sina platser. Och det får vi sätter fart och gör ordning för det äldsta hitet. Vi har avverkat den tredje omgången. Individuella poängen har vi där för indianerna och Fridell 2. 1. Utesluta. 2. 1. 2. För getingarna Erik Stenlund 3. 0. 3. 1. 3. Stopp. Och för Roger Söderberg 0. Vi ska göra klart för det äldsta hitet. Där får vi se för indianerna och Fridell i röd, Roland Danne blå. För getingarna Erik Stenlund i vit och Jimmy Magnusson i gul huva. Jimmy Magnusson i gul huva. Vi spricker alltså Dennis Hylén tidigare. Jag har vana vacken och tre sponsor för det sitet är Delta. Bandaget och det är ifrån Häggströms glasmästeri, Nygatan 40 i Örebro som har skänkt ett avlapp till bästa poängklockare indianerna. Så Häggströms glasmästeri, Nygatan 40 i Örebro har skänkt ett avlapp till bästa poängklockare i hemmalaget indianerna. Thomas Engman i blå huva.
12 biten. Här får vi se för Indianerna, Tommy Lindgren i röd. Thomas Engman, blå. För getingarna, Hugo Gudmundsson, vit. Tommy Nilsson, gulfruva. Indianerna har banorna 2 och 4. Sponsor för det 12 biten. Örebro, Fiskebyn, aktiebolag. Så har vi ställningen, djurungarna Örnarna. Efter 12 körda hit så leder djurungarna med 46 poäng mot Örnarna 26. Thank you.
räknade inte. Där segrade Per Jonsson, tar 3 poäng på segrartiden 41,2. 41,2. Och Österberg 2, Roland Danne 1. Janerna 3, Getingarna 3. Totalt Janerna 35, Getingarna 42. Thank you.
sträckorna genom Fogon Hilton och Per Jonsson. Där Fogon Hilton sedan har 3 poäng på kvällen. Detta blir 70,1. 4,8,1. Per Jonsson på Rösterberg 1. Jan är 1. Jottingarna 5. Stahl. Där gick det så i Jan är 39. Jottingarna 5. Det är 16 och 16, det får vi göra så mycket vändringar för indianerna. Sen på Stavingsson, då rör det att det är Gardell. Gardell, jag tar över Ivan. Och då Ivan, Leif Andersson. Leif Andersson, då Ivan. 16 biter, indianerna.
Fjärde 16 och sista hitet i tävlingen. Där segrade Erik Stenlund. Han tar 3 poäng. Han tar inte bara 3 poäng. Han har tagit 10 trepoängare. Han har tagit 15 poäng maximalt på sina motorstadion ikväll. Christer Gardell 2, Leif Andersson 1. Segratiden 71,9. 7,1,9. Ett oavgjort i 3-3. Det gör utställningen Indianerna 42 och Getingarna 53. Vi ska ta fram det segrande laget. Getingarna omedelbart efter att vi har kört huvan. Det segrande laget Getingarna. Getingarna som hittills bara har förlorat en match i året. Grundomgången. Vi ska börja med att överlämna blommor till dem. Och det ska vi börja med att överräcka till lagledaren Leif Jansson, som har matchat sina killar här kväll. Grattis. Och till Erik Stenlund, som har plockat maximala 15 poäng. Grattis till honom. Theo Gudmundsson, 4 poäng. Per Jonsson, 11 plus en bonus. Per som hade oturen att bli utesluten i sitt första hit. Jimmy Magnusson, 6. Sven Nilsson, 15. Grattis, fullpott. Roger Peter Nalin ska vara först. Peter Nalin, 1. Roger Nordlund, 1. Båda de har varsin bonuspoäng också. Och Roger Söderberg, 0 poäng. Så i presentationen så hade vi tänkt uppmärksamma Per Jonssons seger i junior-EM. Nu hade vi ingen presentation av förarna, men vi vill genom vår ordförande Stig Klemet överlämna en bukett blommor och gratulera Per Jonsson till segern i junior-EM. Grattis Per, och jag tycker vi ger både Per Jonsson och Getingarna en riktig applåd och önskar dem lycka till. Sedan så har vi ett pris till kvällens överraskning i hemmalaget Indianerna, och det är Christer Gardell som har valt till det. Och han får en tavla ifrån Häckströms glasmästeri i gatan 40 i Örebro. Han får en oljedunk ifrån damklubben. Grattis Christer, och vi hoppas få se mer av det här på Sanna Ed och även på andra bilbanor. Ja, med det så önskar vi Getingarna lycka till på vidare väg mot slutspel i årets elitserietabell. Och vi får reservar av Getingarna här kanske. Så ska vi att depån gör klart för A- och B-final. Getingarna som nu på 9 körda matcher har plockat ihop 16 poäng. Och det ser ju för deras del ut att vara nästan klart. Man ska ta ut någonting i förskott, men på de 16 poängen som laget har så är väl där nog att det kommer att räcka till slutspel. Men som vi alla har sett här ikväll så är det ett tufft motstånd när Getingarna kommer på besök. Det är ett fint gäng. Det är duktiga speedwayåkare och de har duktiga ledare. De har ju bakom sig Torbjörn Harrison som är med och matchar.